Hejsan igen. Jag heter Timme Karl Bertilsson, 1995. Är det samma sak igen? Ja, jag ville säga det. Men här är YouTube kanal Sjuke och Sofia. Det är samma. Det också. Nu är sista låt nu idag. Ja. Låten heter min älskade favoritrock låt som heter Heroes Are Calling med artist som heter Smash Into Pieces, min älskade min älskade rockartist jag. Det jag gillar jag. Ja. Nu blir det sista nummer 6 här nu. Ja. Nu blir det spellista det och ett lek med spellista det är Melodifestivalen, Sjuke och Sofia. Just det. Nu, jag har lovat det min tjej, Karin. Karin Arinder, Karin vill att ringa mig Karins pojkvän Timmy, ringer vi på i lördag på dagen. Så. Det är bra. Jag gör då. Jag gör ingenting här hemma. Så. Nej. Jag bara gymma och jag bara lugnt och så. Ja, bara så. Nu. Det är det. Prenumerera det fort som jag kan. Jag vill. Men. Lacka och röksjuka eller läkarstudion. Och. Skriv in om jag kommenterar kärlekens i upp par. Just det. Tumme upp och något som jag gillar här. Rock, låt, video idag. Just det. Nu kör vi om det här. Det känns riktigt nu. Ja. Nu kommer hjärnet va? Ja. Det här vingar. Ja. Nu kör vi om det här låten för er. Här måste ni få skriva in, kommentera studio till mig. Ge till studioappen också, skriv in där. Glöm inte det också. Ja, nu kör vi. They're coming up, coming up.